Som anställd på högskola eller universitet är chansen väldigt stor att du har tillgång till Adobe Connect, ett verktyg för att mötas på internet. För nästan alla svenska lärosäten har idag avtal med Sunet om fri användning av Adobe Connect. I den här filmen ska jag visa hur du kommer igång. Sen finns det väldigt mycket mer att lära sig. Men även en lång resa börjar ju med ett första steg. Och det gäller även för Adobe Connect, trots att det är ett verktyg som gör att du inte behöver resa så mycket. Jag startar här på Sunets sida om e-möten. Adressen är www.meetings.sunet.se. Här hittar du alltid uppdaterad information om Adobe Connect. Här hittar du en länk till support. Och här hittar du en kom igång-guide. Och jag går direkt in i kom igång-guiden på att leda ett möte. Och så klickar jag på länken för att komma till Sunets Adobe Connect-tjänst. Adressen är connect.sunet.se. Då skickas jag vidare till en sida där jag ska välja vilket lärosäte jag jobbar på. Och sen så när jag har valt det så klickar jag på Select. Och då kommer jag till min högskolas inloggningssida och här loggar jag in med mina vanliga användaruppgifter. Skulle det vara så att dina användaruppgifter inte fungerar här så vänder du dig till IT-enheten eller dataservice eller vad det kan heta för ditt lärosäte. Men mina inloggningsuppgifter funkade. Och nu är jag inne i administrationen på Adobe Connect. Och här kan jag då skapa nya möten. Och då är det viktigt att veta att ett möte i Adobe Connect, det är snarare att jämställa med ett mötesrum. Det vill säga, har du till exempel en kurs där ni ska ha möten lite då, så behöver du inte skapa ett nytt möte för varje mötestillfälle. Utan jag hade hellre gjort så att jag skapade ett möte för den kursen. Och sen kan det vara då en fördel att man skapar ett nytt möte för nästa kurs och så vidare. Eftersom det är så att material som du laddar upp i ett möte, det blir kvar ifall du inte väldigt aktivt raderar det. Så man kan ju vilja särskilja saker lite grann. Men jag vill alltså starta ett nytt möte för en kurs, så jag klickar på Create New Meeting, den här knappen. Och nu kommer jag till en sida där jag ska fylla i lite information. Jag måste hitta på ett namn på mötet. Och sen är det väldigt bra att själv hitta på en adress till mötet för att då kan du få en adress som blir precis den du väljer. Du kan hoppa över den här rutan för adress, men om du hoppar över den så kommer du att få en påhittad adress som systemet hittar på åt dig. Och de blir oftast väldigt krångliga. Så jag föreslår att du själv hittar på. Och eftersom den här adressen måste vara nationellt unik så brukar jag göra så att jag börjar mina adresser med att skriva HKR, vilket är mitt lärosäte. Och sen skriver jag ett bindestreck och sen skriver jag till exempel kursens namn. ABC 999 heter den här kursen. Sådär, och då kommer jag alltså få en direktadress till mitt mötesrum som är connect.sunet.se/hkr-abc999. Precis som jag ville. Jag kan skriva en kort beskrivning av vad som ska ske i mötet, men det tar jag och hoppar över, för den går jättebra att hoppa över. Och sen så kan jag faktiskt även hoppa över de här rutorna med starttid och längd på mötet. De behöver man inte fylla i utan kan bara låta dem stå som de är. Det finns ett antal olika mallar att välja på, men det går också alldeles utmärkt att låta den stå på standardinställningen här. Och sen går det att välja språk, men svenska finns inte som språk så jag tar och nöjer mig med engelska. Så i princip alltså, fyll i de första två rutorna, hoppa över resten tills du kommer hit ner där det står Access. Det är viktigt för här ska jag bestämma på vilket vis mina studenter ska få lov att komma in i mötet. Det är viktigt för här ska jag bestämma på vilket vis mina studenter eller deltagare ska få lov att komma in i mötet. Här finns tre olika varianter. Och den översta, den som bara tillåter registrerade användare att komma in i rummet, den tycker jag inte du ska ta för att då krånglar du till det alldeles för mycket för dig själv och dina mötesdeltagare. Utan välj någon av de andra två. Skillnaden mellan dem är att den här i mitten, den gör att om dina mötesdeltagare inte är registrerade användare så måste du finnas inne i rummet först och aktivt släppa in dem i rummet. De kan alltså inte ta sig in i mötet på egen hand utan det måste finnas någon som säger att de får lov att komma in. Den nedersta är den som är absolut enklast att använda för den gör att alla som får din adress till mötet, de kan också komma in i mötet. Och det är inget särskilt du behöver tänka på. Så om du inte ska hålla på med några gräsligt hemliga saker så ta för all del den nedersta så gör du ditt liv enkelt.
Vill du att det ska vara lite mer komplicerat så kan du även baka i den här rutan och så hitta på ett lösenord som man ska behöva skriva för att komma in i rummet. Och då blir det ett och samma lösenord för alla gäster som går in i rummet. Så då kan du i ett mejl eller i din kurs bara tala om att gå till den här adressen och ange det här lösenordet när du går in som gäst. Men jag struntar i lösenord också, för jag är inte ett enda dugg hemlig av mig. Utan jag är helt klar med den här sidan och rullar längst ner och klickar på Next. För det här nere behöver man inte heller fylla i. På sidan jag kommer till nu så kan jag lägga till fler värdar i rummet. Om det är så att jag har en kollega som ska vara med och hålla i mötet och jag vill se till att den kollegan får korrekta rättigheter redan från början. Då gör jag så här att jag klickar på Search och så skriver jag namnet på min kollega. Och när jag då har hittat kollegan så markerar jag honom, klickar på Add och så markerar jag honom på andra sidan och väljer Permissions Host. Och på så vis så behöver inte jag ens finnas i mötet, utan kommer Dan in så kan han sköta mötet på egen hand. För att folk ska vara sökbara i det här fältet, alltså finnas med som användare, så måste de ha gjort en första inloggning på connect.sunet.se. Så är det så att du jobbar ihop med någon och du inte hittar den personen här i listan, så be din kollega att gå till connect.sunet.se och bara helt enkelt logga in en enda gång. Sen ska det gå att hitta personen i listan. Jag är nöjd och glad här och jag går vidare till nästa sida. På den här sidan får jag nu en sammanfattning av vad det är för mötesrum jag har skapat. Och här finns en knapp så att jag direkt kan skicka ut e-postinbjudningar till de som ska vara med på mötet. Jag brukar aldrig använda den för jag tycker det blir så himla fula mejl av detta. Utan jag gör istället så här att jag markerar adressen. Och sen så högerklickar jag eller trycker Ctrl-C eller vad jag nu tycker bäst om. Och så kopierar jag den adressen. Och sen så tar jag den adressen och lägger in i ett vanligt mejl och skickar ut till de som ska vara med. Eller lägger in den i vår kursplattform eller något sånt. Bara så att de får adressen. För det var ju allt de behövde för att kunna komma in i mötet. Så, nu är jag helt klar och jag klickar på Finish. Och nu kan jag komma in i mitt nyskapade möte på en lång rad olika sätt. Jag kan klicka här på Enter Meeting Room så kommer jag direkt in. Jag kan gå tillbaka till Home. Så har jag mitt möte här och kan klicka på Open för att komma rakt in i det. Eller så kan jag bara ta och klistra in adressen jag nyss kopierade här uppe i adressfältet. Och så går jag till mitt mötesrum. Och i och med att jag nu var inloggad så kommer jag raka vägen in i mötet. Det allra första jag gör nu är också det allra mest superviktiga och det är att kontrollera mina ljudinställningar. Jag klickar på Meeting och sen klickar jag på Audio Setup Wizard. Och då får jag upp en sån här guide som hjälper mig igenom mina ljudinställningar. Jag klickar på Next och det första jag kan göra här är att spela upp ett ljud för att själv höra att jag kan höra ljud i mötet. Och det hörde jag, så jag går vidare. Och sen ska jag välja vilken mikrofon jag ska använda. Och det här kan vara lite lurigt om du inte vet vad dina olika mikrofoner heter. Och sitter du på en laptop så är chansen eller risken stor att du har flera stycken mikrofoner. Det beror på vad du har inkopplat till datorn. Men leta alltså i den här listan och om du vet vad du har för headset inkopplat, se till att du hittar det. Och sen är det bara att gå vidare. Och i nästa steg ska jag nu provprata och då kan jag dessutom göra ett smart test för att kolla så att jag verkligen har rätt mikrofon inkopplat. Nu kommer det att låta förfärligt för dig här, men det första jag kommer att göra när jag tryckt på record, det är att jag kommer att dutta på min mikrofon några gånger och så ser jag om det rör sig här så vet jag att det är rätt mikrofon jag använder. Men först får jag ta och tillåta flashplayen och spela in ljud. Ja, det var rätt. Och då så pratar jag lite grann också, för nu kommer den att ställa in volymen efter hur högt jag pratar. Det räcker. Och sen går jag vidare på Next. Och sista steget är en mätning av tystnaden. Och om jag vill köra den så klickar jag på Test Silence och sen så är jag knäpptyst under tiden som den fyller på här. Så mäter den även vad jag har för nivå av bakgrundsbrus i rummet. Men nu så har jag faktiskt och hoppar över den så jag klickar på Next. Men då ser du här att jag har valt mitt headset och att jag har fått mikrofonvolymen 76 inställd automatiskt. Så nu är jag nöjd och glad och klickar på Finish. För nu får jag äntligen lov att göra det som jag tycker är roligast, nämligen att möblera. Du ser de här olika rutorna. De kallas för poddar på Adobe Connect-språk.
Och de är allihopa möjliga att ändra om. Så jag kan klicka och dra i kanterna på dem och sen så kan jag lägga dem där jag tycker att de passar och göra dem i den storlek jag vill ha dem. Så jag drar grejer lite hit och dit och så möblerar jag så som jag tycker att det kan passa för hur jag har tänkt att vi ska ha mötet. Chatten tycker jag är väldigt viktig och jag gillar när den är rätt så bred så att man ser lite vad man har skrivit. Så jag lägger en stor chatt här under och sen vill jag ha en ganska stor deltagarlista också ifall det kommer många deltagare för mötet. Sådär någonting. Nu tycker jag det ser fint och redo ut och det är ju bra för det är snart dags att börja det här mötet. Men jag ska kommentera några andra saker först. Här ute i kanten ser jag att jag har lite snabbknappar, så sharing, discussion, collaboration. Här kan man lägga upp massor av olika egna layouter för att sen snabbt och enkelt kunna byta layout. Men jag struntar i att visa det nu för det lär du dig mer om på Sunets sida. Här uppe under pods kan du plocka fram fler poddar om du inte är nöjd med de som finns. Det finns bland annat en podd för att skapa omröstningar och en podd för att dela ut länkar och en annan podd för att dela ut filer. De kan du också lära dig mer om på Sunes resurssida. Den här podden heter SharePod och där kan man dela alla möjliga olika saker. Om jag bara klickar direkt mitt på den så kan jag välja att dela ut min skärm. Det vill säga folk får se precis det som jag ser på min dator. Nu väljer jag inte att göra det utan jag väljer att jag vill dela ut ett dokument. Så jag klickar på Share Document. Och sen klickar jag på Browse My Computer och det letar upp det dokument jag vill dela ut. Och då laddas det upp. Och det är alltså så att PowerPoint och PDF går att visa direkt i Connect. Andra typer av dokument kan man då behöva visa i det program där man har skapat dem eller det program man jobbar med dem i. Och då får man välja skärmdelning istället. Men en PowerPoint kan jag ladda upp direkt och när jag har laddat upp den så kan jag kolla att den här synkrutan är liksom mörkgrå. Det betyder att den är markerad. Så här ser det ut när den inte är markerad. Men om synkrutan är intryckt, då betyder det att när jag bläddrar i PowerPointen, vilket jag gör med knapparna här nere, så kommer mina mötesdeltagare eller studenter också kunna följa med. Oj, nu kommer de snart. Nu är det bara två grejer jag ska göra till. Och det ena är att jag ska slå på min mikrofon. Det gör jag här uppe, Connect My Audio. Jag klickar på den en gång, så blir den grön. Och jag ser att mikrofonen är aktiv genom att jag har en liten ljudsymbol, både här vid mitt namn och här uppe. Och det andra jag vill göra är ju såklart att slå på min kamera så att mötesdeltagarna kan se mig. Så jag klickar på Start My Webcam. Och då ser jag mig själv i fönstret här. Hej på mig! Och då kan jag fixa till frisyren och känna mig redo. Och när jag är redo att visa hur jag ser ut för världen så klickar jag på Start Sharing. Och nu sänds min videobild i rummet. Och för mina studenter eller mötesdeltagare ser det ut så här. De går till den adress jag har skickat dem. Och sen så väljer de Enter as a guest och skriver sitt namn. Och sen klickar de på Enter Room. Och när då studenten har kommit in i rummet så kan studenten se mig i videopodden. Studenten kan se PowerPointen som jag har lagt upp, men i och med att jag satte den på synk så kan studenten inte själv bläddra iväg i PowerPointen, utan den här PowerPointen kommer att bläddras när jag bläddrar i den. Studenten kan inte prata med standardinställningar, utan det är i så fall någonting som jag aktivt måste tillåta att studenterna ska få lov att sätta på sin mikrofon. Utan studenten kan räcka upp handen här uppe. Nu ser vi att student Elina har räckt upp handen där. Och det finns också en del andra symboler som studenten kan använda, till exempel hålla med eller inte hålla med. Och sen så kan studenterna chatta i chatten här, så då kan de ställa frågor och komma med kommentarer. Men hur du gör med inställningarna så att även dina studenter kan slå på mikrofon och kamera och vad du bör tänka på ifall du ska ha ett möte där även studenterna pratar, det får du läsa mer om på Sunets Connect-sida. Som du alltså hittar här på meetings.sunet.se kom igång. Och här finns alltså också den här supporten som jag pratade om i början som heter Café Connect. Det är så att de flesta dagar under terminen så finns det bemannad support. Och här finns en direktlänk till supporten och här finns de tider som gäller.
Och i supporten, där kan man alltså logga in och träffa någon som är duktig på Adobe Connect som kan hjälpa till. Till exempel om det är svårt att få till det med ljudinställningarna. Och för mig återstår det väl då bara att säga lycka till, ha det så roligt med Connect!